mot Torbjörnsson. Och Diouf. Och så nära ett 1-0 mål är Marcus Antonsson. Du får inte ett mycket bättre läge än så där. Jösses. Oj, nu är det Nilssons tur att slarva. Claesson stjäl bollen utav honom. Han har hyfsat med fart med sig in i straffområdet. Viktor Claesson avlossar. Kramer räddar i stolpen. Ja, efter 10 minuter så vaknar Elfsborg. Och vad gör Kramer? Vad gör Lars Kramer? Vad är det för en tabbe utav Kalmars målvakt som ger Elfsborg ledningen? Han ger bort ett mål. Ett katastrofalt misstag. Och från ingenstans så leder Elfsborg med 1-0. Där är en bra boll mot Diouf. Diouf. Okay. Antonsson i vinten. Snett inåt bakåt. Och det där får inte Nouri bränna så tydligt. Viktor Elm och titta på Kalmar som hittar ett par fina kombinationer. Ismael håller i den där. Rasmus Elm igen! Jag vill inte ta i, men Elfsborg måste stoppa honom. Agardius, hoppsan. Och nu skänker Kalmar Elfsborg ett läge igen. Och Arber Seneli 2-0 för Elfsborg. Det är två stycken försvarstabbar. En målvaktsgroda och en väldigt svag passning. Slarvig tanke ifrån Agardius som ger Elfsborg de här två målen. För 3-0 genom Hedlund. Ja då. Det är fullständigt uppgivet i Kalmar och publiken reser sig upp och går hem på Guldfågeln Arena. 3-0 Elfsborg. Claesson. Ja, försöker en lob och Kramer lyckas parera den där. Ja, det är så fräckt och elegant gjort utav Viktor Claesson. Håller på att överraska Kramer fullständigt. För ser den inte tillräckligt farlig ut. Nej. Men den är så lurigt slagen. Och
där förkunnar vi att det blir 3-0 i mål till Elfsborg och 3-0 i poäng till Elfsborg.